No. Nej, men sitt du. Du ska ta något mer att dricka då? Okej. Okej. Vad sa du, din fru? Ja, kompis. Okej, är de där borta? Nej, de sitter där också. Nej, de är där uppe på däckan. Det är kallt där uppe nu. Det är blåsigt och kallt. Ja, det är det. Ja. Det är skit i mig nu. Alldeles strax. Står du upp och däckar? Ja, det är det. Men det är kallt där uppe. Ja, jag borde inte röka. Jag har inte röka. Ja. Måste han tröja på dig då? Ja, ja, för det är kallt att gå upp på däck kanske. Ja, det var det fan. Ja, det var det. Nej, jag har en kompis som jag har flyttat till. Är hon där uppe nu? Nej. Är hon på däck alltså? Nej, inte hon. Inte hon? Men Leif som är där uppe eller? Ja. Är det Leif som är där uppe? Nej, det var hans fru. Hans fru eller? Hans fru var Lisbeth. Okej. Förlåt, det är jag som har det är lugnt. Sitt du med. Där är han. Vad är din fru då? Någonstans. Men inte på däck va? För det är kallt där uppe. Ja, hon rör sig inte med. Nej. Jag tror hon. Det är skönt ju vet, vi ska ju åka på så här. Ja. Hollywood blir långt på den här. Vi åker på ett band eller? Det här heter min band längre. Ja. Man går ett band på det här. Det är bara att vi är 5 kilometer nedan. Och kommer här klart och så. Varför hade du hörklackar? Jag har inte hört, men min kärring hade ju lite. Jaha, jag missar. Men hade de här. Ja. Och så bara, ska du gå på vandring veckan? Nej, jag ska inte gå på vandring. Jag har ju fått kaffe. Det är skönt. Jag var ju i våran på gång. Från backe. Ja, jag har ställt mig med en rådare.
Ja. Men det blir inget av det. Det skulle du inte göra. Nej. Det är bara en båt. Åka med båten och... Jag har ingen bunt nu bara. Ramlar inte över bord eller något sånt. Hoppas du hittar din fru då. Tack så mycket. Lycka till, lycka till. Lycka till. Ja, det är lugnt.